Vi kan i alla fall säga så här. Ja. Vi har haft en underbar publik. Väldigt vacker publik. Vi har inte haft någon regn, bara lite grann så här lyckoregn i början. Och det var jätteskönt. Ja, underbar publik. Och sen har vi haft några underbara dagar. Inte vi ska prata om det ikväll. Jo, tala nu om, nu är det direktsändning och allting. Tala nu om för alla. Vad hade du i betyg i matematik? B-fråga. Oj, var det så bra? Så bra var det, ser du? B-fråga, det är snyggare. Oskakan med sylt i redan. Oskakan var 30 meter lång, tror jag. 1,5 meter bred. Ja, den var enorm. Ja, var det... Det är min tur att överraska Staffan, faktiskt. Va? Är det? Men vad då? Gosskör? Ingen gosskör. En rockkung. Nej. Rockkung? Ja. Nej, nu skojar du. Nej. Vem då? Varifrån då? Från Jönköping, eller egentligen från Norrahammar. Nej, det går jag bara inte på. Alltså, rockkung från Norrahammar. Nej, nej, nej. Nej, nej. Så här nej, var det. Mm. Lille Gerhard, du vet han som upptäckte mig, ja. Han blev vald till hela Sveriges rockkung 1957. Ja, honom tycker jag. Kommer han nu eller? Nej, men han som blev vald året därpå hette då Bengt Spinken Johansson. Ja, du talar så. Nej. Nej, det gör jag. Idag heter han i alla fall Tärnham och han kommer här. Att jag måste berätta en vits. Nej, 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 nej. Om Fricke Fredrik. Nej, absolut inte. Inte nu, inte i Jönköping, inte i direktsändning. Nu har vi 3 minuter att fylla. Alltså? Ja. Oh. Har vi något manus? Nej, det är precis just det här som vi inte har skrivit någon manus till. För vi tänkte så här att, ja, tiden kommer säkert att räcka till, men nu har det inte gjort det. Hur ska vi kunna fylla det här? Du. Tack. Vad snälla. Men egentligen ska vi tacka Jönköpingssonen John Bauer för att vi alla vet hur troll och sagoprinsessor ser ut. Det ska vi nog egentligen göra, ja. Därför att det är ju han som så att säga ritar dem första gången. Och nu ska vi se hur Bauers sagovärld ser ut i Jönköping-koreografen och Sir Dyrtings tappning.